Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är Underworld. Filmen i korthet. Ja, det är en film som i princip handlar om ett krig mellan vampyrer och varulvar som har varit på varandra i flera århundraden av en anledning som filmen avslöjar gradvis. Huvudpersonen är Celine som är en princip lönnmördare för vampyrernas räkning och hon börjar inse att det är någonting extra som pågår och att varulvarna är ute efter en särskild person. Och därpå rullar det på då. Bra summerat. Det är ju en väldigt intressant film med en väldigt också intressant plot twist. Så att gillar också liksom hur det är filmat och väldigt noir-aktigt. Allt ifrån slagsmålscenerna och när de använder vapen. Animationerna på varulvarna är väl lite... Men jag gissar på att det är därför de inte visar så långa scener när de slåss som varulv. Ja, men visst. Det är väldigt få av de scenerna som är utdragna där du får se dem mycket. Ja, de lägger ner mycket på just förvandlingarna. Ja, och de är snygg tycker jag. Sen när de väl har blivit varulvar så är det ju lite sämre kvalitet på det. Då kan jag verkligen ifrågasätta det här med att de springer efter golv och tak utan på väggarna och allting, och det finns ingen riktig förklaring till det. Spider-Wolf. Precis. Det ska väl vara mer att de har klorna, att de trycker in dem i väggen, bara att de har inte animerat det, men... Men samma sak med vampyrerna, de kan ju också liksom hålla sig. Men jag gissar på att det är liksom att de bara håller med musklerna i händerna, bara rent så. Ren styrka. Ja, ren styrka liksom. Eftersom att de är ju starkare än en vanlig människa. Samma sak med varulvarna, så att det är bara liksom att de har grepp. Det låter konstigt, men jag skulle tro att det är något sånt som är förklaringen. Vi får ju anta det. Eller så är det magi. Liksom det är... Ja, just den här världen kan man ju ifrågasätta mycket. Som sagt, förvandlingarna var faktiskt häftiga. Man ser plågsam ut dock, men alltså det är coolt. Såg ju ganska smärtsamt ut som du säger. Muskulaturen och generella skelettet, hur det formateras och deformateras tillbaka till en mänsklig figur. Och just liksom man hör hur det bara knäcks i benen. Alltså benen liksom växer och transformeras. Det är obehagligt. Men det är liksom effektfullt. Mycket väl. Jag tycker fortfarande dock att förvandlingsscenen i Van Helsing var mycket snyggare dock. När det kom till varulven, när de bara sliter av sig skinnet. Ja, riktigt coolt. Det var ett tag sedan jag såg just den scenen, men jag tror jag vet vad du pratar om. Ja. Lite annorlunda, men båda är cool på sitt sätt. Jag känner ändå att den här filmen håller upp för sin tid liksom. Man kanske jämför lite andra filmer som kom under samma tid, med tanke på att den kom ut 2003. Var det så länge sedan? Ja. Oh shit. Jag känner mig gammal. Jag vet att jag såg Rise of the Lycans nyligen. Det är nog min favorit i serien faktiskt. Och det är en prequel basically. Just det. För då får du ju se lite grann av det där från Lucians. När han levde. Alltså när hans fru dog. Just det.
mycket riktigt som Göran sa. Det är ganska få gånger i filmen man ifrågasätter hur gammal är filmen egentligen. Väldigt lite teknologi användes spontant genom filmen. Annars så tycker jag den håller upp väldigt bra. För man ifrågasätter inte riktigt vilket årtionde det spelas ut sig på. I övrigt så var det ju bra scener och ingenting som skriker outdated eller specifikt ovanligt. Så den här kom ganska nära samma år som Blade kom ut då. De var inte så långt ifrån va? Fast Blade kom väl ut, visst var det 98 eller 99? Det var väl 90 någonstans va? Eller om det var prick 2000 typ. Jag tror det var 97. 97, ja. Ja, det är inte allt för långt ifrån varandra. Om det är 2004 sa vi? 2003. 2003 till och med. 98 var det. Okej, 98. Så de är ganska nära varandra. Relativt, jo. Och alltså den hade liksom den här Blade-känslan i sig i filmen. Ja, man säger så här, den tillhör en generation av filmer då det var väldigt populärt att sätta liksom huvudpersonerna i tajta läderkläder. Ja, och CGI eller dataanimationen påminner väl lite, fast jag tyckte den var bättre i Underworld. Men som sagt, det hade det ju gått ett par år så de hade ju... Jag håller med om Blade, men jag får lite mer Matrix-känsla av vissa scener i filmen. Speciellt i början när de drar ut vapen. Därifrån också. Ja. Och lite från Blood Rain också. De är väldigt snarlika på det sättet, ja. Så de har tagit lite från olika håll. Ja, det är ganska slående hur vapenmagasinerna sällan behöver laddas om. De gör det bara när det ska se snyggt ut. Ja, när det har dramatisk effekt. Annars så kan de skjuta med en pistol som har 12 kulor i 10 minuter. Ja, för som Celines vapen. Hon har ju som ett burst-vapen, handguns liksom. Och om man ska få avfyra så mycket kulor som hon ska ha, så ska man göra de här extra långa magasinen som sticker ut jättelångt. Det hade inte hon på sina vapen. Nej, jag tror hon hade någon typ av automatisk beretta av något slag. Ja. Och jag ifrågasätter lite grann. Till exempel när hon sköt ut golvet under sig. Exakt, hur mycket kulor som helst. Mycket väl. Och jag ifrågasätter också. Ammunition de använder måste ju vara coated i någon typ av silverlösning. Det kan inte kosta ingenting om de skjuter iväg massa silver. Speciellt när de skjuter på saker som inte är relevant för varulvarna. Men med tanke på att de är vampyrer och har levt väldigt länge och de äger ju säkert jättemycket företag och grejer som... Mycket väl. Speciellt när de påpekade till exempel blodbanker och plasma. Ja just det. Ja. Bara sån här... Ja, det här med att skjuta sönder golvet, det var ju någonting som Mythbusters på Discovery Channel testade. Och det är ju bevisligen omöjligt. Det är det, okej. Det känns ju inte liksom plausible riktigt. Om det inte är ett golv som är väldigt trasigt liksom och väldigt dåligt byggt. Då är frågesättningen... Snacka trägolv typ liksom. Ja. Då är frågan, var verkligen kulorna som slog ut i golvet i så fall? Om man bara kan ramla igenom golvet, mer eller mindre. Ja, eftersom att de var vampyr så borde de bara kunna sparkat på golvet så kan de fart igenom. Ja, okej då. Om det har varit ett dåligt golv menar jag. Ja, jo. Men det var ju som liksom hyfsat robust i alla fall. För när de föll så såg man att det var ganska tjockt golv ändå. Jajamän. Cool scen dock. Jo. Och det känns som att det är liksom main factor i den här filmen. Vi ska ha så många coola scener som möjligt. Sen att det blir lite cheesy ibland och lite cringe ibland. Men det är som... Det kommer med territoriet. Det känns ju som att man får fram mycket den här goth-känslan i filmen. Med klädstilen. Och det är så att större delen av alla scener är ju filmat i mörker och det regnar. Ja, mörkt, regnat och så blå tint. Det är väldigt blått.
Ja, det är snyggt kamerarbete i väldigt vackra miljöer som vi har etablerat att det spelade sig tydligen in i Ungern. Så det är mycket sån gammal arkitektur och sådär de drar nytta av. Jo, jag gillar arkitekturen i byggnaderna. Väldigt snyggt. Både när de är inne i stan och när de är i vampyrernas mansion typ. Ja, precis. Ja, är det herrgård på svenska kanske? Ja. Jag börjar ifrågasätta, men varför är alla scener i mörkret? Ja, just det, vampyrer. Ja, Tänkte det inte är riktigt konstigt så. att de springer ut från mitt ljusa plan. Så, Ja. Precis. Fast de hade ju kunnat haft liksom scener med Lykans på dagen. Det skulle ju fungera. Men jag började också ifrågasätta, men hur många dagar skulle den här filmen utspela sig på egentligen om man bara ser, eftersom vi bara såg kvällstid på filmen. Jag tvivlar ju på allt det här hände under samma kväll. / natt. Bra fråga, jag hade tänkt på det. Ja, det nämns väl vid något tillfälle att Michael han har 3 dagar på sig eller något sånt där innan han Ja, just det. förvandlas Innan- ordentligt. Och så när Amelia skulle komma 2 dagar eller vad? Så vi kan ju säga att det utspelar sig på ungefär en vecka. Om det är en halv vecka eller en hel vecka. Minst 4 dagar i varje fall. Ja, 4-5 dagar typ. Men man tänker liksom att Lykan ska operera mest på dagen eftersom att då kan de ju operera ostört. Ja, det var ju en del av handlingen också att när man får veta mer om hur den här samhällsordningen har liksom kommit till så var det ju att typ under medeltiden att varulvarna var ju vampyrernas slavar och såg till dem under dagtimmarna. Jag gillar inslagen av metalmusiken också. Nice twist att ha sånt passande till temat. Och så coolt det här med övergången från när man ser tillbakablick när Lucians fru blir mördad och så skriker hon och så far det över till att tåg far förbi. Det är tjutet, alltså skriket och tjutet från tåget. Merchas, det var ganska coolt tycker jag. Cool transition. Smält ihop ganska bra, ja. Sen tänkte jag liksom det var lite kul med musiken när de satt i bilen och den ena höjde upp radion och då gick musiken igång liksom. Så jag vet inte om det skulle vara så eller om det var liksom en kul grej de la till filmen. Jag tror de gjorde som med vilja. Det funkar ju skitbra. Så gillar jag det här med att vampyrerna går alltid klädd typ i läder och grejer och lite mer tactical armors och sånt. Medan Lykans, de går runt med trasiga kläder. Jag gissar på att liksom, det är dumt att ha fina kläder om du ska förvandlas hela tiden och förstöra kläder. Ja, inte bara det utan det är ju en yttring av deras klassamhälle. Vampyrerna, de är ju en elit som har fina hus och fina kläder och allting. Och, fina bilar. Ja, visst, och varulvarna, de är ju mera liksom folket på gatan liksom och de har sin bas i en kloak liksom. Det är väldigt enkla medel, om man säger så. Hur många filmer gjorde de? Var det 4 stycken? 5, 5, okej. Och då är en prequel. Jag har för mig att andra filmen de gjorde var prequelen. Om jag minns rätt. Nej, 3:e måste det ha varit.
Det låter ju mer rätt, även om jag inte vet säkert att det skulle vara en tredje film. Ja, man säger så här, det är ju en film som är uppbyggd på ett sätt som gör att den är ja, den är inriktad till att det ska bli en franchise av det hela liksom. Man har byggt upp en värld under filmens gång och en berättelse som ska fortsätta. Så det är ju inte så konstigt att de gjorde en massa uppföljare. Märktes i slutet av filmen att de ville ju fortsätta berätta en historia. Också typ att hon vill veta mer. Som att det är som, eftersom att de nämnde ju att det är förbjudet att lära sig om det förflutna i vampyrsamhället. Förmodligen för att de äldsta vill ju dölja ganska mycket. Mörklägga vad de faktiskt gjorde. Ja. Ja, det var en maktkonspiration där som Selin avslöjar. Det blir lite svårare när man kan ärva minnen på det sättet. Ja, och det är väl för just därför liksom, det är bara the elders som får göra dem där, alltså ge blod så att de kan se. Så bara de kan sharea med varandra. Ja, det är mycket tankar det där med hur de har byggt upp ett samhälle och hur de här äldsta vampyrerna liksom löser av varandra och styr. Så att det är väldigt ja, det var förbestämt väldigt mycket. Storymässigt tycker jag det är väldigt intressant. Det är väldigt spännande. Man har mycket frågor liksom som inte alla blir liksom löst i slutet av filmen. Man känner som att jag skulle vilja veta mer. Alltså det finns mer att få reda på. Jag gissar på att det är också planerat att man ska känna så. För de hade förmodligen planer att göra flera filmer redan från början. Mest troligt. Ja. Men sagt, man vet ju aldrig när man gör första filmerna av någonting. Fast man har planerat en serie så man vet inte. Går den dåligt då kanske inte blir en serie av den. Men det är kul när de bygger en film men liksom, när de redan har en större tanke av det. För det känns som att de kan göra så mycket mer. De har fler tillfällen att fortsätta varje fall. Det kan man inte säga om alla typer av filmer. Där det känns som att nu tar det slut. Och det är svårt att uppfölja en fortsättare. Så länge det inte känns som man riktigt förstör handlingen bakom första filmen. Ja, alltså de gör en film som avslutar bra. Men sen ska de tvinga att göra en till bara för att den gick för bra. Så nu måste vi göra en till. Och så gör de en story som inte alls funkar. Precis. Typ, ta tillbaks karaktärer som borde ha dött. Det var ganska tydligt att de har dött. En värre där filmer de försöker nästan berätta samma historia en gång till. Ja, fast eller några det. twistar. De bara här köpa. Men vänta, är inte det första filmen? Jag håller på att säga Star Wars, men vi ska inte gå in på det för då har man har sina åsikter om vi får säga så. Ja, just det. Det blir så när man inte tänkt igenom filmen ordentligt kanske. Nej, vi måste bara göra en till. Och så dubbelkollar de inte liksom materialet sen va. Men ser inte här väldigt likt förra filmen eller tidigare filmer? Ja, mycket. Nej, det är lugnt. Kör bara. Ser bra ut. Det är skillnad att göra en hommage till en tidigare film och skillnaden att i princip göra ett samma film igen med några twistar på slutet. Det säger ju någonting om, men vet om egentligen vad de gör för någonting. Vet de hur originalfilmen, förstod de skillnaden och förstod de handlingen eller vill de bara använda samma huvudmaterial och sen stöka på något på slutet? Ja, bara liksom, vi vet att det här funkar. Det här säljer liksom. Så vi kör en till sen, men vi måste ändra någonting bara så att det ska kännas lite annorlunda. Ja. Lite för brutalt att säga att de försöker paketera nostalgi, men vissa filmer gör tyvärr det.
Inte bara filmer. Jag tror det är inom mycket. När det Mycket kommer till företag och sälja saker, då är nostalgi det är ett bra sätt att sälja. tyvärr. Deras arbete är att jaga pengar, så Ja. det fungerar till slut. Tills folk blir less på nostalgin och det blir bara skärv av alltihop. Ja, men då säljer de något annat med en annan form av nostalgi. Liksom. Ny generation nostalgi. Jajamän. Så det slutar ju aldrig. Så länge de får in pengar, då är det lugnt. Mm. Precis. Men jag gillar den här typen av filmer. Just det här med vampyrer och varulvar. Temat är... Jag vet inte varför, men jag tyckte det var så jävla häftigt. Och jag är ju team varulv. För jag tycker de är coolare. Ja, just. Har inte fullt koll på de här serierna och filmer, så min första tanke var en blandning mellan varulvar och vampyrer blandad med Matrix. Fel Ja, uppsättning, men men det det är är ganska inte långt ifrån heller. Gillar omslaget också. Väldigt coolt. Väldigt blått. Väldigt blått, ja. Blåsvart. Nej, men jag tycker också att det var ju också rätt bra pacing på den här filmen. Ja. Det var ju liksom inget ställe som man kände att det började bli liksom för utdraget eller någonting. Så att det... Någonting som jag är förvånad över, det är att de inte drog ut på sexscenen. Det brukar de alltid göra i filmer. Utan den var väldigt mild jämfört med vad som brukar vara i filmer. Det brukar vara mycket mer utdraget. Så det är jag förvånad över. Jag är glad över det dock. Så det får nog en plus för mig. Stjärna i kanten. Ja. Jag tycker de brukar spendera alldeles för mycket tid Ja. på det. Och det är liksom onödigt med tid. Liksom, det ger ingenting. Det får mig att tänka på en annan film som vi kollade på sen tidigare. Det var Wolves of Wall Street. När det var liksom lite för mycket av den. Ja, just ja. Det är typ majoriteten av filmen känns som att det är det en porrfilm eller? Är det... Alltså ibland undrar man liksom om 40% av filmen var en porrfilm. 40 kanske är mycket. Men... Spegla dekadensen, överklassen liksom. Ja. Alltså det passar ju filmen, det gör det ju. Men det... När man sitter och kollar på dem, man bara, lite igen. Nej, men alltså vad jag kommer ihåg när vi kollade på den filmen och det jag faktiskt höll med dig om, det var typ att han kunde ju liksom ha berättat det som hände. Man behövde inte se allting. Kanske bara någon scen här och där, men liksom man behövde liksom inte se typ 80% av vad de gjorde. Ja men precis, alltså det var som de visade för mycket för länge. Det var för många minuter som gick åt de scenerna. Man behöver inte så många minuter och så många liksom scener med det för att du ska förstå vad som händer. Utan han kan ju berätta lite grann och så ser du några korta flashes om vad som hände. Och sen kan man gå on med något annat liksom. Men alltså det var så mycket fokus på det. Mm. Det blev uttjatat efter ett tag. Så därför tycker jag det var snyggt gjort i den här filmen. Det var väldigt milt. Vilket gör att pacingen blev mycket bättre. Jo, och sen så gillar jag ju liksom blandningen av musiken, att det är allt från metal och gothmusik i den. Det liksom passar in väldigt bra. Det var ju liksom roliga liksom, eller roliga är det väl fel ord, men jag tänkte på alla de här ljuden från när de använde pistoler. Och när man såg animeringarna liksom från det liksom. Det tyckte jag också var rätt snyggt. Ljudet när de slängde den här granaten där i mot lykansen, det lät konstigt tycker jag. Jag vet inte, men det stack ut för mig på ett konstigt sätt. Det lät inte korrekt som det borde tycker jag.
jag förstår vad du säger, men samtidigt om man hade tagit, hur skulle det låta i verkligheten? Ja, men en granat som gav i typ en inborgad kloak, eller jag tror att du får lite hörselskada bara från, om det skulle låta korrekt. Ja, och just bara liksom när de släppte ner det, liksom det klingar till när det träffar vattnet, fast det är som att det träffar metall, men det får in ner i en vatten. Ja, i en vattenpöl typ i jord ungefär. Ja, så det är visst att det ska klinga lite grann när de drar splinten och grejer, men just att ljudet kom när granaten träffar vattnet så där, det är lätt konstigt. Jag tänkte, det är inte så att du vill ha liksom ljudeffekterna från CSGO? Jo, det var det jag hade hoppats på, men var det inte det. Nej, så det var ett störande. Jag tror inte det var något annat som... Utan att veta säkert. Jag tror de använde något typ av stockljud när det kom till, speciellt om vi pratar om när de bröt ben och liknande. Något kändes väldigt bekant i de ljuden som hände. Och sen så tror jag att det var en liten trop av att horrorfilm ljudeffekt någonstans med i filmen som kändes väldigt stock basic ljud. Någonstans där. Jag vet vad du menar. Samma när han Lucian använder sitt svärd som han har på armen och sticker in det i folk liksom. Det är som swing. Ja. Ja, jag vet inte varför, men det är komiskt på något sätt. Jo. Det ska vara coolt, men jag vet inte, av någon anledning med åren så har det blivit mer komiskt. Det låter ju inte riktigt lika illa som det var på Berserk från 2016 med klonk, klonk. Det låter lite, det lät nästan ihåligt, det är ju svärdet. Och... Jag tycker ändå att det liksom, det kanske inte låter korrekt mot vad ett svärd borde göras i den här filmen, men å andra sidan så det kan ju alltid vara sämre. Liksom det Fast på ett sätt så kan det låta korrekt med tanke på att det är typ Guts svärd som låter sådär. Och det är ju bara en big piece of iron. Alltså det är så basic som att han svingar en sån här ja, men när man bygger hus, en stor iron bar-grej. Det skelettet av huset basically. Det är basically en sån han svingar omkring. Det är ju supertungt och supertjockt. Och det är typ inte vasst, det är typ blant. Väldigt blant. Det är därför man hör liksom klong, klong, klong när han slår mot metall. Jag vet att det är ju överdrivet. Det tycker jag också. Det är lite för mycket. Det hade varit mer logiskt om man slår mot något annat som är väldigt metalliskt. Men även när han slår mot liksom kött liksom, så hör man klonk. Så det... Nej, men alltså det lät ju inte så i alltså originalanimen från 98. Då var det ju typ inte sådana där ljudeffekter. Nej, det var det inte. Men som sagt, de kan ju ha en ny vision då. Och känna liksom att det borde låta mer så här. Så jag förstår ju hur de tänkte varför de ville ha det ljudet. Men de överdrev ju med ljudet. Och actingen, den var ju typ lite... Den var lite överallt tycker jag. Vissa gjorde bra, andra... inte superbra. Och så... Vad heter han? Svarta stora killen av varulvarna. Han hade en fruktansvärt mörk röst. Alltså ibland var det svårt att höra vad han sa. Kevin Greville. Ja, jag vet inte. Jag har sett han är väldigt välkänd för att han har en sån där djup röst. Ja. Han gör väl inte ens till sig, utan det där är hans röst. Ja. Alltså den är mörk. Mörk, men han är tillräckligt tydlig för att vara så mörk. Ja. I vissa scener så tyckte jag det var svårt att höra. Okej då, ja för all del. Men det kan också ha varit för att liksom hur de har justerat ljudnivån också. För det är också som bakgrundsljud, alltså vatten som droppar och grejer, för de är ju klak och sånt. Ja. Ekon och sånt. Men han sticker verkligen ut just på grund av hans röst. Yes. Nej, men annars så tycker jag att Celine, hon gör ett bra jobb alltså, som Kate Beckinsale. Yes, hon gör ett riktigt bra jobb. Som vad heter det? Bra skådis. I den rollen som hon spelar.
Så att någon gång längre fram så skulle det vara kul att fortsätta se någon av uppföljarna. Eventuellt. Så ju, han spelar Lucian gjorde också ett bra jobb tycker jag. Bra skådespeleri från hans sida. Trevlig röst också. Och så gillar jag han som spelar Victor. Också bra skådespelare. Han är väldigt dramatisk tycker jag i hans skådespeleri. Bill Nighy. Ja. Han har lite så här teateraktigt i sitt. Ja, det är lite Shakespeare över honom. Ja. Och jag gillar det. Jag tycker det är väldigt snyggt. Där i början han återupplivades och fortsatte med blodtransfusionen. Han fortsatte hela. Jag fick lite fel bild av honom när hans uppmaning när han pratade med de andra vampyrerna. Både i tonen han hade i rösten och hur han pratade. Fick jag inte riktigt uppfattningen när man såg typ ett halvt lik på tronen där då. Så det var lite oväntat. Han som spelar Michael, han tycker jag han var inte dålig, men han stack inte ut heller tycker jag. Han kändes väldigt bakgrundskaraktär fast han ska vara supporting lead. Men det är alltså personligt vad jag tycker. Det var ju liksom mest kul på slutet, alltså slutscenen när han skulle slåss mot Victor. Ja, alltså det var en cool scen dock. Ja. Men då, det var ju inte så mycket dialog där. Det var ju bara fräsa åt varandra typ. Det är lite homoerotiskt på vissa scener. Som de var väldigt mycket närgånget och var med kyss varandra och så är det klart liksom. Ja, men det blir ju lite som lite wrestling över det hela med tanke på hur de slogs med varandra liksom, och kastade runt varandra liksom, just i slutscenen. Ja, och det var roligt liksom när Victor först puttade ner henne i vattnet, sen var han bakom och bara puttade ner honom också. Inte liksom ett slag, utan verkligen att de bara puttar varandra liksom. Det är lite typiskt när monsterfighter, att det blir lite wrestling-scen med hur de ska kasta varandra och hålla på. Är det för att det är lättast att se liksom hur stark de är typ? Ja, och så sen att få varulvar och vampyrer att de ska fräsa och vråla, liksom vara djuriska, det är lite standard. All den här mänskligheten som de ska försöka klä sig i varje dag, liksom ramla bort när de ska slåss. För de är ju mer djur än liksom människor. Ja, det går ju typ ända tillbaka till Dracula med Bela Lugosi när han skulle framträda som ett rovdjur i grunden som inte har någon tålamod med liksom, levande människor och deras seder. Ett väldigt tydligt exempel var ju när de tog Michael till slottet och den andra kvinnan gick upp till Michael och kollade på honom. När jag insåg att han hade blivit biten så hon flög upp i taket och fräste mot Michael. Ja. Det är ett väldigt bra exempel på hur animaliska de är. Och hon tycker hon spelar väldigt likt som hon i Blade-filmen som en av huvudskurkens närmsta undersåtar. För det var också en blondin liksom som, och hon, jag tyckte hon spelar väldigt lik liksom. Bara att hon var lite mer aggressiv, men jag tyckte de snarlika karaktärer. Ja, snarlika. Kan jag hålla med om. Jag tänkte bara liksom att just i den här filmen så känns det som att hon spelade ju lite bättre än den som var från Blade. Ja. Men de är snarlik tycker jag. De fyller en väldigt lik funktion i varje I fall. talesätt också tycker jag. Mm. Liksom karaktärsmässigt så. Sen var det nog inga fler som stack ut riktigt. Jag ville mest säga att det var en väldigt effektiv ljudbild med liksom scenerna. Väldigt präktiga miljöer och
med ljudeffekter och så här som resonerar på ett bra sätt. Så att det har sin närvaro. Ja, den har bra ambiens. Bra ljudbild när det kommer till omgivning och sånt. Jag tänkte om man ingår på vad som skulle kunna ha gjorts annorlunda övriga tankar. Och där ser jag, de har ju lyckats väldigt bra för sin tid och att, som vi sa, att det känns ju som att filmen den har åldrats väl. Och det är väldigt få gånger som man tänker på att det är en äldre film som man kollar på. Så att jag vet inte hur de skulle kunna gjort det bättre. Men... Ja, inte jag heller faktiskt. Just det här med animationerna på varulvarna. Att det var ett smart val av dem att inte förlänga scenerna för långt när det kom till dem. Så oftast var det bara korta scener du fick se dem och sen var det oftast tillbaks till Celine eller tillbaks till vampyrerna. Mm. Sen tillbaks till varulvarna jätte kort stund bara för att visa att de är där och att de har en presence. Det var ett smart val. Det är snyggt gjort tycker jag. För det känns som att de var medvetna om hur animationen kändes klankig tror jag. Men det känns som att de hade mer varulvscener i den här extended version. Det kan vara bara jag som minns fel också, men om någonting hade kunnat gjort bättre. Var väl som Göran nämnde att för sin tid så var det väldigt bra gjort. Men CGI-en där Viktors återupplivas kan man ju frågeställa. Ja, men det kunde vara lite mer detaljerad eller lite annorlunda gjord. Men för det mesta väldigt bra gjort. Speciellt för sin tid. Och väldigt få gånger genom filmens gång där man ifrågasätter hur gammal filmen är och egentligen när den var gjord. Man kunde ju... Ja, väldigt få saker som har gått fel egentligen. Det var ju ganska tjusiga effekter på vissa andra saker. Till exempel både när det kom till de här silverkulorna de gjorde specifikt för varulvarna och de här tracerkulorna som var gjorda för vampyrerna. Det blev inte så många scener gjorda just för dem, men där i början var det ett väldigt tydligt exempel. Och sen senare nästan slut mot filmen så visade de flera av kulorna. Men till exempel den här kvicksilvret i kulan när de visade hur det var ett flytande medel i kulan. Tyckte jag var tjusigt gjort. Det gick väldigt fort för dem att liksom developa de här silverkulorna. Efter att de hade sett Ultraviolet Tracer-kulorna. Precis. Sagt, eftersom att det är liksom, vi snackar 5 dagar någonting som den här filmen går. Såg den och så bara typ dagen eller 2 dagar efteråt så hade de här kulorna. Inte bara en prototyp utan fullt fungerande. Ja, fullt fungerande ja. liksom. Väldigt smarta individer. Men Men de har ju levt många tusen år så liksom. Det kommer med området om man har levt så länge. är det något mer som jag kan komma på? Eller ska vi gå på eventuella idéer till nästa gång? Ja, jag tänkte bara på lite övriga tankar här. De har ju byggt upp en väldigt effektiv värld och några av de här detaljerna gjorde också att de blev stämda av White Wolf som ligger bakom Vampire the Masquerade-rådspelet. Okay. För att det låg så väldigt nära det de hade skrivit för sina grejer. Och det, ja, ska man säga, det är väl inte helt obefogat, men några av deras punkter var ganska löjliga, som till exempel att våra vampyrer dricker blod. Så ja, lite på den nivån, men de löste den ändå med någon betalning i slutändan. Sen så läste jag här att en del av handlingen som det här med rasismen mellan vampyrer och varulvar, det är faktiskt delvis baserat på Greviews erfarenheter med rasism i datinglivet.
Han bidrog väldigt mycket till filmens handling och vetenskapen, för han är faktiskt väldigt påläst. Okej, intressant. Det var ganska tydligt det här rasismdelen i filmen. Ja visst, Victor är ju väldigt emot rasblandning, om man säger så. Oh ja. Och det märks liksom att vampyrerna har blivit liksom hjärntvättade med sånt att det ska följas. Det ska inte blandas liksom. De här är lägre än oss. Ja, fint folk ska inte blandas med vanligt. Nej men precis. Med kloakfolket. Det är basically ett boskap eller pets kanske de sa. Husdjur. Ja. Jag tror du tänkte på människan i det här fallet. Att en människa var deras husdjur. Men hur som haver. Då såg jag väldigt ner på. Människan är ju boskap. Alltså. Lykans är ju husdjur typ. Mycket väl. Eftersom att de använder dem ju som ja, men för att skydda dem på dagen då. Ja. Tidigare. Nu har de ju inte kontroll över dem längre. Och det är väl därför de vill utplåna dem. Mycket väl. Men det var ju tydligt, det var ju Victors fel. Att hade han behandlat dem lite bättre, då hade de fortfarande liksom varit deras hjälpredor som sagt. Men ja. På grund av hans rasistiska världsvy liksom, att det inte ska blandas, och då gick det som det gick. Ja. Utartade sig därifrån. Nej men jag kan starkt rekommendera den här filmen. Den är värd att se. Det är samma här. Jag är också även sugen att se några fler av uppföljarna. Antingen nästa gång eller längre fram. Ja. Jag hade ju spekulerat lite om att eftersom det är påsktider att vi kunde titta på The Witch. Ja. Det skulle vi kunna göra faktiskt. Jag tror inte jag har sett den. Inte jag heller för den delen. Men det är lite på tema. Så ja. För all del. Det är kul att kunna se sånt man inte har sett också. Jo. Det är det jag tycker om med den här filmfolket. Liksom. Man får se lite allt möjligt. Och ibland liksom ja men jag har också sett den. Det vore kul att se igen liksom så här. Ja, bara vi har en idé så är det en relativt god chans att jag har den i hyllan. Jajamän. Lite som du säger Daniel, ibland så ser man filmer som man borde ha sett och vissa filmer som man har sett men man kommer tillbaka till dem många år senare. Så ja just det, så här gick egentligen filmen, och vissa scener som man totalt har blankat ut ens existerar. Det är ju intressant att se många år senare. Ja, det blir intressant. För man har kanske en ny syn på filmen. För man minns den på ett sätt. Så när man ser den igen, man bara, den var inte så bra som jag trodde. Det var som med den här filmen. Jag minns att den var bättre än vad den var nu. Man märkte flera saker som jag kände att det här var inte riktigt som jag minns det. Som de här animationerna på varulvarna. Jag minns att den var bättre, men tydligen inte. Fantasin har ju tendens att kunna fylla ut sådana saker. Men när man säger på långt efter så fantasin har ju bleknat bort lite grann och sen så säger man i verkligheten, men då kan ju minnet vara bättre än vad man såg. Sen är det också förmodligen för att dataanimationen har kommit så långt sen den här filmen släpptes, så att animationen nu för tiden ser mer verklig ut. Ja, vi har blivit lite bortskämda på den fronten så att säga. Att de nya filmerna ser bra mycket bättre ut. Mer verklighetstrogna på många sätt som vi inte tog oss för givet sedan tidigare. Ärligt talat, jag tror den här filmen hade varit coolare om de hade använt någon form av stop motion på varulvarna. Ärligt talat, för jag tror det hade blivit, för det är en sån här uncanny valley känslan med just den typen av animation. Finns nog varianter av den idén som skulle gått jättebra. Men nu har vi fått filmen som den är, så att man kan leka med en idén, men ja. Jag säger bara att det hade varit en cool liksom, alternativ till animation. Ja, för all del. Jag tror det hade kunnat funkat. Oh, ja.
Ser du några fler eventuella idéer som vi kan komma på till nästa gång? Eller är vi ganska nöjda? Jag är ganska nöjd faktiskt. Jag är på att se The Witch. Ja, samma här. Sagt, det är ett tema. Och sen har jag inte sett den. Och det är rätt spännande. Yes. Ja, men jag tänkte om vi inte kan komma på något mer så får jag väl önska er hej och adjö för den här gången. Ja, hej då. Tack för mig. Ja, hejdå.